För vad som komma skall, så man kan vara med i upphandlingen. Allélänken däremot. Där har de typ mer eller mindre sagt till mig och Johan att det skulle vara kul om vi kunde fortsätta med det. Vad är det som händer? Vad jobbigt när folk gör så. Nu står han här framme ändå. Okej, älgen. Nu vet vi, han har varit och pallat äpplen. De hade gått i arv i många generationer. Där bodde Anton med sin gamle far. En dag satt fadern och filosoferade. Anton börjar nu bli till åren och han har inte skaffat sig någon käring heller. Undrar om hon kommer ut. Nere på dansen hade Anton mycket riktigt hittat ett fruntimmer och Go var sugen på att följa med Anton igen. Om vi ger genom våra kåpor så är vi hemma på 10 minuter Anton och drar iväg.